Framåt först i andra spår inför slutrunda 9, Sunettan Palema, med det andra utvändigt nummer 8, Chiquello. Tredje utvändigt har 4, Gotte Pluy, som fjärde häst i andra spår. En bit ner i kön då, nummer 5, Lady Star Bow, avslutar fältet i andra spår. Det gör nummer 7, Sara Palema. Fram som tredje på innerspår, 11, White Stripe Maid. Fjärde invändigt, 12, After Eight. Nummer 11, White Stripe Maid, kommer ut som trea i andra spår. Vi passerar 1500 meter på 16,2. Med nummer 1, Lella Lombardi, ledningen är under press av utvändiga 9, Sunettan Palema, som nu har grepp i andra spår och är på väg att ta över. Då provar 11, White Stripe Maid, via tredje. Men det är nummer 9, Sunettan Palema, som leder med knappt 400 meter kvar. Den som tar upp jakten är nummer 11, White Stripe Maid. 9, Sunettan Palema i klar ledning här inför upplopp. 11, White Stripe Maid försöker att komma i kapp. Men det är 9, Sunettan Palema som leder. För 11, White Stripe Maid, som har några längder fram med drygt 100 meter kvar. Alltjämt nummer 9, Sunettan Palema. För 11, White Stripe Maid, som försöker. Hans Krebas på väg mot seger. 9, Sunettan Palema. Två. Kör. Då blir det väg i V5-ans inledande avdelning. Nummer 1, Lella Lombardi, behåller ledningen ner där bakom. 2, Lockester. Fram som 3, 9, Sunettan Palema. Galopp hade vi för 7, Sara Palema. Galopp även 3, Ashanti B. I klar ledning, mitt i den första svängen, Mikael Jandersson och nummer 1, Lella Lombardi. Där bakom följer nummer 2, Lockester, som tredje 9, Sunettan Palema, som fjärde nummer 8, Chiquello. Lucka sedan till femte hästen, nummer 4, Gotte Pluy. 500 meter på 16,4 på ledande 1, Lella Lombardi. Diskvalificerad ekipage nummer 6, A Go-Go Girl, Anton Knutsson, diskad 6. Tittar vi ännu längre ner i fältet, så har vi som sjätte häst nummer 11, White Stripe Maid. Följer där bakom som 7, det gör nummer 12, After Eight. Ganska stor spridning på fältet, vi har 1300 meter kvar. Strax ur den andra svängen då, nummer 1, Lella Lombardi i ledningen. Som närmar sig 1000 meters passeringen, är följd i rygg av 2, Lockester. Som 3, 9, Sunettan Palema. Diskvalificerad ekipage nummer 13, Turbolenna, Carl-Johan Jeppsson, diskad 13. 1000 meter gick på 17,6. Framåt först i andra spår inför slutrunda 9, Sunettan Palema, med det andra utvändigt nummer 8, Chiquello. Tredje utvändigt har 4, Gotte Pluy, som fjärde häst i andra spår. En bit ner i kön då, nummer 5, Lady Star Bow, avslutar fältet i andra spår. Det gör nummer 7, Sara Palema. Fram som tredje på innerspår, 11, White Stripe Maid. Fjärde invändigt, 12, After Eight. Nummer 11, White Stripe Maid, kommer ut som trea i andra spår. Vi passerar 1500 meter på 16,2. Med nummer 1, Lella Lombardi, ledningen är under press av utvändiga 9, Sunettan Palema, som nu har grepp i andra spår och är på väg att ta över. Då provar 11, White Stripe Maid, via tredje. Men det är nummer 9, Sunettan Palema, som leder med knappt 400 meter kvar. Den som tar upp jakten är nummer 11, White Stripe Maid. 9, Sunettan Palema i klar ledning här inför upplopp. 11, White Stripe Maid försöker att komma i kapp. Men det är 9, Sunettan Palema som leder. För 11, White Stripe Maid, som har några längder fram med drygt 100 meter kvar. Alltjämt nummer 9, Sunettan Palema. För 11, White Stripe Maid, som försöker. Hans Krebas på väg mot seger. 9, Sunettan Palema.